Uppgift nummer 18 då. Ser så här. Ett banklån på 60 000 kronor ska amorteras med samma belopp varje månad under 10 år. Hur mycket ska amorteras varje månad? Så har vi ju varje månad i 10 år så har vi 60 000. Dividerat med har vi 10 år men det finns 12 månader. Så har vi 60 000 dividerat med 12. 120. Så har vi 600 dividerat med 12. Det är ju en halv. Om man ser så. 100. Dividerat med 2. Om jag förkortar det med 6. För dividerat med 6. Så har ju 50. Hur mycket? Nej, 60 000 ju. Okej, 500 ska det vara ju. 1000 där. 55 000 kronor varje månad. Jag nästan gjorde fel där. 60 000, precis. 1000, 500 kronor varje månad blir det.